Så är det där borta. Jag tar den där. Jag är ute efter den. Yes, nice, jag fick den där. Det var mitt mission in life. Nej, men då kan jag sätta mig ner igen då. För då åker bilen bakåt här, det är jättebra. Ja, jag ser att den gör det. Det är ju jag som håller laget, det vet jag. Jag är Tobbe och stackars Sarja får jag stryka mig hela tiden. Åh, nej, då åker den in. Vänta, visst, visst. Åh, 3 meter! Nej, det är inte det. 3 centimeter. Hur gick det där? Här har vi. Okej, så vi har alltså en plan här nu. Ja, här vet du. Att jag sätter min turret här. Du ska hoppa upp på den här och sätta turret på den här. Ja. När som helst. Så, nu. Låt mig ha utrymme för skölden här bara. Som jag sätter upp. Det är väldigt trångt när det ska vara 3 pers här. Ja, men då, det må jag säga. Då kör jag här. Tack ska du ha. Ja, men då får vi hoppas att min turret. Jag får nog liksom backa den. Nej, men det går bra. Det där blir jättebra. Det, ja. Det är precis som det inte sticker ut tror jag. Men ja, då står jag bakom dig här. Ja, den sticker ut lite. Ja, men vi kanske får fixa det sen. Det här blir jättebra. Och sen varje gång. Du får inte gå så mycket bak för då kommer du putta ut mig. Okej, nu försvann din sköld. Nej! Så. Så. Så är då är alltså en challenge att jag ska bara sitta här. Ja, sitta du så sköter vi resten. Jag ska vara en pro-Tobbe-player alltså. Ja. Okej, okay, ja. Det skulle vara kul om jag såg fienderna och sådana saker. Nej, men det behöver du inte för att den här turreten kommer se allting åt dig. Ja, jo, men det vet jag ju. Jag är en gammal man och behöver min hjälpturret. Ska vi flytta turreten bak lite eller vad tror du? Nej, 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 kör, det blir jättebra nu. Nu kommer en apa där. Yes, tar vi ingången här då. Alltså gud, nej, nu kommer apan. Nej, den kommer då, apan. Jag kanske måste ställa mig upp lite och hamra lite här. Det var ju synd. Kör vi en till då? Nej, de tyckte inte om den. Ta lite här. Så där, du ser vad bra det går. Ja, så, jag ska bara få ut min. Sådär, det hjälpte inte till så jättemycket. Vilken taktik alltså. Jag tänkte, alltså som pro-Tobbe-player måste faktiskt gå och samla lite scrap så att jag har sköld, eller armor här sen när. Jag vill jättegärna ha armor av dig. Ja, precis. Jag ska bara hämta lite liv medan jag ändå är igång här. Ja, kör. Jag vaktar din turret här så länge. Tack ska du ha. Jag tar nästa gång hissen kommer ner. Ja. Nu kommer det några här. Jag tror de kommer på sidan kanske. Oj, yes, oj. Det kommer apan bakifrån här. Nej! Här, ta lite armor. Come get your armor. Så, nu sätter jag mig här och sen så. Om jag dör, David, då är det väl ditt fel då, tror jag. Det är mitt fel. Nu sover jag. Nej, måste jag hjälpa till. Nej, men de kom! De hittar vår strategi! Men gud, vad ni är jobbiga då. Det som funkar så bra! Ja, visst gjorde du det. Första ruschen, de fattar ingenting. Där dog du, stackare. Åh, jag var ju pro-Tobbe-player. Ja, vänta på det. Nu går vi hit igen. Okej, nej, vi får nu hitta tar de det här ju. Det finns en till hiss. Ja, det gör det ju. Den här hissen tar vi. Men den är ju helt fällös. Ja, den är ju på andra. Ja, just det, det är sant. Ja. Men vi kan hoppa upp på taket här i alla fall. Ja, men vi kan gå över till. Fan också. jag kommer snart. Ja, visst, absolut. Oj. Nu ska vi se här. Hej, Domfist. Oj, det var inte det jag skulle säga till Domfist egentligen. Vi kan ta det här va? Ja, jag tänkte så här finns det en hiss och den sitter ju lite bättre. Ja, det är klart. Den här hissen kanske. Ja, men det är precis. För då blir det på sidan, ja. Hissen, den ska vandra. Där! Jag tror det är bra. Även att Ana är väldigt jobbig. Ja, jag ska få ut den där Ana nu. Men nu har jag min ult i alla fall. Ja, det har jag. Bra, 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 bra. Kör den nu och så. Nej, men jag måste få upp min turret alltså. Jag behöver sköld. Jag kommer med skölden! Kia! Nu vet du. Nu kan jag. Där nu. Multen kår! Så kör vi den här också. Var är de? Sarja, där borta! Jag tar den där! Ja, det är bra. Kommer jag som en jätteliten kort dvärg. Jag kanske vinner det här. Jag tror det. Nej, det gör jag inte. Vilken superstrategi vi hittade. Det funkar jättebra det här. Visst gör det? Nej, men nu. Ja, den där. Jag är ute efter den. Yes, nice! Jag fick den där. Det var mitt mission in life. Nice. Din turret är lite trasig. Du får komma och laga. Ja, nej, men inte så. Ja, jag tar den andra vägen då. Ja. Varsågod. Lite jobb ska jag göra. Jag ska inte bara vara pro-Tobbe-player och vara självisk. Jag behöver gå och hämta liv här, tror jag. Ja, jag kommer snart och ska ge lite sköld i alla fall. Ja. Det är bra att vi inte har någon healer, för det behövs ju inte. Nej, du har ju mig liksom. Nu ser ju hur bra det här går. Ja. Så, nu ska vi se. Nu hoppar jag. Oj, ja, nu har jag fullt liv igen. Jag kommer! Nej! Du hann inte, eller hur? Jag tar nästa omgång. Så, nu är den lagig. Så ska jag titta på alla. Ja, den är lagig. Ja. All right. Då kör vi en liten swip. Nej, men då kan jag sätta mig ner igen då. Ja, gör det. Sitt ner här. Det blir jättebra. Jag sitter här. Så. För då åker bilen bakåt här. Det är jättebra. Ja, jag ser att den gör det. Det är ju jag som håller laget. Det vet jag. Nu kommer McCree här.
Du, nu pajar du inte det här för mig, McCree. Nu kommer de på baksidan av huset här. Om jag inte blir play of the game, då vet jag inte. Dampa. Nej, nu har jag ingen sköld. Åh, nej, nu är det jobbigt igen. Ja, måste själv skydda mig lite. Jag håller på att skjuta på diva. Jag känner att jag måste gå och hämta lite mer scrap. De har ju en Mercy liksom. Vad är det för fusk? Mercy och Anna. Ja, de är två healers. Nej, det här gick inte bra. Jag kanske borde ta Mercy och heala till dig och så. Nej, precis. Ska jag göra det? Jag vet inte vad som är bäst. Alltså jag känner att jag börjar bli klar med det här med Tobbe. För att jag vet inte. Ja, men då jag kan ta en healer så fixar vi det här. Jag tar Mercy. Men den lever fortfarande. Ja, det gör den. Så gör vi så här. Vi healar dig. Och så... det här kommer gå bra. Vi kommer klara det här. Ja, men vart ska jag sätta den nu då? Vi tar på... De är framme nu. Här uppe. Om kommer vi hit upp? Nej, nu får du en liten surprise. vi får gå upp här. Ja, just det. Ja. Har de dödat den? Nej, det var inte här. Hur kom man upp? Jag vet inte. Det var den andra sidan. Jag kommer inte ihåg. Jo, det är ett hål här man går upp i, tror jag. Här upp, här. Jaha, vi får gå in här. Här går man in. Ja, men gud. Åh, nu. Nu ser jag massa som jag ska hila där borta, men jag vill inte vara med dem. Du vill inte vara med dem. Ska vi sitta här, eller ska vi... Där blir han. Ja, men här blir det bra. Ja, det är lite tråkigt. Finns ju ingen... Jag hilar. Aj, vad ont det gör. Ta din turret så tar jag dig. Okej. Nej, okej. Okay. Ja, men det är lugnt, det är lugnt. Kör igen. Jag hinner inte få upp den. Nej, vad dumma de är mot dig. Kan jag sätta den här då? Ja, det borde gå. Vänta lite, du får den här av mig. Ja, och så ska jag ta en egen. Okej, okay, så. Du, nu är de snart framme här. De jaha, har kommit ja, de åkte förbi där, jaha. Ja. Battle Mercy! Kom igen, Battle Mercy! Ah, då finns jag ska det bara få upp den här. Åh, oh, nej. Oj, nej, jag jaktade David! Haha! Nu ska jag rädda laget. Yes, alltså, det är ingen på punkt. Slå sönder alla med hammaren. Lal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 
Tobbe Main här. Ja, jag är Tobbe Main nu. Han var här någonstans, såg jag. Där har vi... Nej, det går att hålla på och ressa folk sådär. Nej, det jag som är Tobbe Main här. Titta vad bra det går nu när jag blir mörsig. Nu kommer Sarjan här igen. Jaha, du. Det är all over me. Så, det avvärjde vi bra. Så, nu får vi göra som alla klassiska Tobben ni börjar göra och sätter den på payloaden. Ja, nu ska jag gå och gömma mig för nu har jag ult här. Jaså, du gör så. Du gör precis så som Jeff Kaplan inte vill att man ska göra. Ja, då får de väl nerfa henne då, som man inte gör så. Ja, det må jag få göra då. Det är för att du håller på och gömmer då. Tack för skulden då, älskling! Varsågod. Nej, nu lägger du av, Diva. Vad har du emot Tobbe? Nu är det auto-aim. Jag sticker. Nej, nu, tack. Haha, du finns! Ta det, alltså gå till bilen! Ja, bra, Molten Core! Det är bra, älskling! Jäklar, det händer så mycket nu! Det är så kaos, jag sover! Jag kan inte hila! Där, vad är det? Ja, alla är överallt ingenstans. Så, vi behöver bara lite turret. Ja. Ta annan där. Nej, nu tog jag. Nu ska vi se här. Du och jag igen nu. Yes. Nu kommer de där upp. Diva på husvagnen. Ska se, hinna ta henne här. Nej, hon sprang iväg. Nej, vi är typ bästisar vid det här laget. Aj. Ja, bra, ta Divan där, hon är jättejobbig. Jag tror min turret fixar det. Ja, alltså, det blir play after game. Kör hårt. Men Ana, du är så jobbig. Ja. Meteor Strike is on its way. My turret. Nu kör jag Meteor Strike. Jag sätter mig här och duckar för att det är en Ana där som håller på skjuter. Hon snipar. Så. Sniprar längst bak. Ja, du har ju märkt henne. Hon tar ju min turret hela tiden. Ja. Det är skitbra att faktiskt vara Ana mot turreten. Nu kommer Junkrat där nere. Där uppe. Där ja. Ja, det var någon... Var det någon Fära också tyckte, eller? Jag tror vi fick henne. Det var... Nej. Eller ja. Har de Fära? Nej, de har ingen Fära. Nej, de kanske... Jo, nej. Det har de. Ja. Vi har också Fära. My turret. Det är så roligt att prata. My turret. Du ska få vingar. Så. Hä? Kanske inte så bra att sätta den där. Nej. Har jag rest igen? Nej, det var ingen bra idé. Wow. Har du någon sån där? Åh, tack ska du ha. I need some armor. Varsågod.
Då ska jag sätta den här någon annanstans då. Alltså att vi klarar det här så länge. Ja, men det är ju för att jag är Tobbe, vet du. Men dö på punkt då! Ja, dö på punkt då, säger bara. Du måste sticka. Nej, jag är sovig! Jag har jättelite liv, jag healar dig. Molten core! Kom igen, kör, kör, kör! Molten core! Kör, healar! Nu är jag överhattad! Gå, gå, gå till bilen! Du klarar det, ta alla själv! Nej, men jag måste sätta ut mitt turret! Du är liten, ingen tar dig! Ingen tar mig! Jag dogade! Nej, Rocket Brothers, kom igen! Oh yeah! Och sen är det jag och Sarja här igen. Ja, jag kommer snart att hila. Nej, de är... Nej, men är de dumma eller? Nej, och där dog jag. Ja, det är 3 pers kvar på payload så jag springer. Ja, det där blev kanske play of the game. Ja, nu är du hammer down och nu är du kört. Så här, oj, oj, oj. Vilka fin rest. Nu är bara Doomfist kvar. Jag kommer att hila Doomfist. Du har ingen rest, nej. Nej, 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 nej. Jag har ju så dum och tog den förut. Jag tänkte att... Jag kommer åka i mål, jag kan inte hinna. Ja, nej, jag kommer att rädda dig. Jag kommer att rädda dig. Åh, nej, åker din. Doomfist, Doomfist! Åh, 3 meter! Nej, det är inte ens det. 3 centimeter. Hur gick det där? Vad spännande Victory! Det var. Victory! Ja, jag blev ju inte play of game, för det var ju massa... Tog vi den på 0,03? Vi tog den. Det var jätteawesome. Wow. Och jag såhär, den här matchen tog jag så oseriöst. Det här var precis slutet. Kolla nu, det var jättekult. Det var motståndare cowboyn. Visst var det där? Ja, det var det. Han spånade ju där. Han sköt på meteorerna där. Ja. Man måste träna lite. Ja, där är ingen som ser den ifall han ska köra sin super där, nej. Oj, titta här nu. Gud, vilken oj! Dröm. Jag var en av dem. Kim Power, va? Oh, stackars healern. 15 turret kills. Self-upout. Nej, men alltså, jag tog ju ingenting seriöst i den här videon. Men tack så mycket för att ni kollade. Just nu så ser ni på skärmen att ni kan komma till Davids kanal. Ni kan kolla vidare på min kanal, så det tycker jag att ni ska göra. Ha det bra! Stay strong, Power! Hej då! Bye!